Jag började rida någon gång i mitten på 70-talet. Och i sommar fyllde jag 87 år och tänkte inte... Jag ser ingen anledning att sluta rida för det. Jag har blivit tilldelad ponny. Och anledningen är förmodligen då att de inte vill att jag ska ramla av. Och skulle jag ramla av så blir det mindre höjd. De är egensinniga på ett annat sätt än större hästar. Jag har nog kommit underfund med Petit Fleur och hon har kommit underfund med mig. Har man några krämpor eller problem eller något sånt där med kroppen eller psyket eller någonting, så försvinner alla de problemen när man kommer upp på hästen. Speciellt då när min fru dog så var det väldigt avkopplande att komma till stallet. Hästen förstår ju mycket mer än man tror. Man kan prata med hästen och den förstår vad man menar. Kämpa, kämpa! Ni ska förbereda galopp. Ja.